Karlstad Trail Run presenteras i samarbete med Team Sportia, Svensk Fastighetsförmedling, Maxi ICA Stormarknad, Salming, Sats och Jeep. Det känns bra, lite pirrigt. Brukar du vara med och tävla här? Mm, jag var med förra året. Hur gick det då? Då vann jag i klassen. Vad har du för plan nu då? Springa fort i backen och sen ja, kanske ta lite lugnt på det platta och sen springa på nedför. Chans att vinna i år igen eller? Vet inte. Hoppas. Hur tror du att det kommer att gå? Bra. Brukar du vara med och tävla? Ja. Hur gick det förra året då? Jag vann. Du vann? Ja. Och vad har du för mål nu då? Kanske komma topp 5 minst. Hur tycker du att banan är då? Liksom? Det är ju mycket, man springer upp i backen i början. Den är ganska jobbig men den är rolig. Det tar lite grann i benen att springa backen? Ja. Vad tycker du om den här tävlingen? Jag har inte varit med förut, men den verkar väldigt rolig. Hur känns det då nu då, innan start? Lite pirrigt, men det är kul. Det ska bli väldigt roligt. Brukar du springa? Ja. Hur känns det att springa i en backe så här, tror du? Har du tränat på det? Ja, det har jag. Så det kommer att gå bra då, tror du? Ja, det tror jag. Vad tror du att du kommer att hamna någonstans då? Jag vet inte riktigt. Det beror på hur många det är som är med. Men jag hoppas bland de 3 bästa. Viktigast är att vara med, va? Så att man rör på sig. Ja. Ja, hur gick det? Jättebra. Du sprang barntävlingen? Ja. Hur långt är det? Jag vet inte. 6 kilometer. Nej, 2 kilometer. Men det har du gjort förut? Nej, det har jag faktiskt. Det är första gången du springer den här tävlingen? Ja. Hur kändes det då? Roligt. Och lite jobbigt. Du kommer att göra om det? Ja. Det kommer att bli en utmaning. Kommer det bli jobbigt? Ja. Hoppas nej, det blir det inte. Jo. Tror du? Ja, det tror jag. Nej, det är tufft. Inte jobbigt. Vi gör det ju frivilligt. Ja. Har ni varit med förut? Nej. Bara intervaller i backen. Det bränner i benen. Så det... Ja, precis. Jag tänkte på det. Hur känns det liksom, att starta i en backe så direkt intensivt? Ja, men du får ju hög puls på en gång så kanske du tar igen den sen. Det är bra. Men ni är vana löpare båda två eller? Nej, jag är på sluttampen på min löpkarriär kan man säga. Så jag gör detta tillsammans med min dotter bara. Så det är en utmaning. Jag har inte kört slalombacke här någon gång. Men man kan ju gå upp också så har man inte så hög puls när man kommer upp. Då har man mer att ge sen. Precis, fina löpförutsättningar också. Mm, jättefina. Hemmatrakter så det blir superbra. Det är premiär för dig i tävlingen. Det är det. Den här har jag aldrig sprungit förut. Den ingår väl i den här Värmlandsklassiken som jag tänkte man kanske kunde prova på. Så det är första delen i Värmlandsklassiken du gör nu då? Ja, det blir det då. Hur känns det då? Det är bra. Det blir spännande. Det är alltid spännande med nya lopp som man inte har en aning om hur banan går och ser ut och så. Det är ju rätt intensivt här i början med backen. Så har du tränat mycket på det eller? Nej, backträning har inte kört så jättehårt
faktiskt. Jag sprang Lidingölopp i förra helgen, så jag har inte sprungit någonting den här veckan. Så att, får se hur benen funkar. Så att, ja, det visar sig. Men terränglöpning, det är ingenting som skrämmer dig? Nej, det är det jag tycker är kul att springa. Så att, det blir lite annorlunda att starta i backe. Det gäller att man får värma upp så man är varm innan start. Ja, det är första gången jag deltar, men hösten är bra för min del eftersom det inte är lika varmt. Jag är besvär av värme, jag svettas väldigt lätt och nu är det perfekt för mig. Det är ganska soligt ändå. Ja, men i skogen är det fint att springa. Hur känns det att starta i en backe så här? Där jag tränar i Sil, det är ganska mycket packar, så jag är van med packar. Men jag får springa med den kraft jag har. Men jag är inte någon toppspringare. Men... Hur kommer det här kännas då, tror du? Ja, backen ser lite jobbig ut, men annars blir det nog skönt. Jag tror också det är en tuff start, men sen rullar det nog på. Det kommer nog vara jobbigt hela vägen, tror jag. Men brukar ni tävla i sådana här terränglöpningar? Nej, vi springer i Lidingöloppet. Ja. Både långa och tjejvarianten. Ja. Och nu, hur har ni tränat för det här då? Jag körde maraton i söndags. Så jag tränar på det här sättet. Jag körde lite intervallträning. Ja, jag har tränat lite löpning och lite på gym. Men inte så mycket som jag hade tänkt. Men ni kommer från Katrineholm, de flesta här. Och varför är ni här och tävlar? Vi är här och hälsar på Sara. Och så var det här som en kul grej. Så det är första gången ni tävlar i trailrun? Ja, det är det ju. Ja, absolut. Ja, precis. Men kanske inte sista. Kanske blir flera gånger. Det kändes okej, får jag nog säga. Lite sliten i benen efter förra helgen när jag sprang Lidingöloppet. Men det gick fort där ute, eller? Ja, det gick nog ganska, tror jag. De körde på riktigt, eller han som vann, Niklas tror han heter, körde på riktigt bra först i spurten uppe i backen här. Så jag var lite stum där, så jag fick släppa ordentligt. Men du brukar vinna här tävlingen? Ja, jag har vunnit några gånger nu. Det är kul. Du gillar någon här terräng här? Ja, absolut. Det är kul med annorlunda lopp. Det är väldigt sällan man börjar med en sån här tuff uppförsbacke. Så det är kul. Och sen är det jättefin terräng här bort i runt golfbanan och allting också. Hur känns det när man kommer i backen andra gången då? Idag var det väldigt tungt bara. Jag fick slita på riktigt bra där. Men jag tuffade på sakta men säkert upp. Det gick bra. Det var jättekul bana och ja, super, superhärligt. Fint väder och ja. Du brukar springa terränglöpning eller? Nej, det brukar jag inte. Men jag brukar springa mycket, så kan man säga. På 13 kilometer, vad fick du för tid? 1.04 tror jag, min klocka. Så vet inte jag vad deras klocka sa, men ja, ungefär 1.04. Och det var gött längs banan? Jättegott. Det var ja, härliga funktionärer och ja, men, superbra förhållanden, så det var super. Hur gick det för farsan då? Han kommer imorgon nu, så jag vill jättegärna springa och kolla hur det gick för honom. Ja, det gick bra. Det var mycket terräng, men det var ett fint, bra lopp. Du är nöjd med insatsen? Ja, det är jag. Jag hade lite krampkänning, jag hade druckit dåligt innan. Men jag klarade mig, det var ingenting som låste sig. Vad är nästa steg när du är i Värmlandsklassiken? Det är väl skidor, Mattila tror jag. Hur ska du ladda upp för det?
Ja, det är väl bara att köra igång med rullskidor nu. Och cykla. Det varierar lite. Simma lite också. Det var jobbigt, men jag är seg. Och backen här, det är verkligen alltså tog kraften. Alltså det speciellt andra gången jag kom upp för nästa svimma. Men du tog det i mål ändå? Ja, ja, med det. Jag ger aldrig upp så länge det finns krafter kvar. Karlstad Trail Run presenteras i samarbete med Team Sportia, Svensk Fastighetsförmedling, Maxi ICA Stormarknad, Salming, Sats och Jeep.